Vi börjar med en övning som är bra för hundens kroppskontroll. För alla övningar, det stärker hunden att de känner sin egen kropp och de har bra kroppskontroll då. Och hon tycker det är jättekul att hoppa upp på saker och ting och gå på saker och ting då. Och ibland så tycker hon det är jättekul och då måste jag försöka tänka efter, kan det här vara farligt för henne? Kan hon göra sig illa på det här då? Så då får man försöka vara med och hjälpa till så att hon inte gör sig illa. Den här övningen som vi gjorde, det är sån en enkel prova på övning som du kan göra när man är ute på promenad eller när man har tid över. Det behöver inte vara så avancerat, utan upp på en sten eller upp på en stock eller upp på en liten parkbänk eller någonting sånt då. Det tycker de är jättekul. En räddningshund är viktigt att de känner sig trygga i miljöer, och den här trappan som vi gick upp i tidigare då, den var ju också en gallertrappa som är lite läskigt att kliva på då, och sen komma upp på höga höjder då, och se, titta ner också. Så att det är bra att de får vänja sig med den. Nu har ju hon gjort det så många gånger så jag hade inte koppel på henne, men annars är det bra att ha ett koppel på henne så att de inte blir rädda och kanske gör illa sig.